Alltså det är jättemånga som så här har frågat mig om man kan skicka post till mig och sådär. Och alltså man kan göra det om man typ frågar mig om adressen och sådär. Men det är lite också svårt nu för jag har ju ingen så här precis adress just nu. För jag bor ju här i min lägenhet nu. Och jag har ju även en ny lägenhet i Norrköping som jag ska flytta till. Och sådär. Och kommer även ha massa grejer hos min pappa och mamma och sådär. Så alltså, man kan göra det, men då får man fråga mig så först. Och på tal om det, alltså kolla här. Jag har fått ett brev. Alltså det här är så himla gulligt. Kolla här, hon är så här ritat och grejer. Och hon heter Alva Hansson. Och det står att hon har följt mig sen jag hade cirka 200 prenumeranter. Och jag är väldigt söt och rolig och väldigt duktig på YouTube. Och jag sprider massor av glädje tydligen och sådär. Alltså jag blev så himla himla glad när jag fick det här. Och kolla här också. Hon har så här köpt smycken till mig. Alltså du hade verkligen inte behövt köpa det här. Men kolla, jag fick ett halsband som det står love på. Och en så här, jag tror det här är sånt man sätter runt foten. Eller så här ett armband, jag vet inte. Men ett L på i alla fall. Och alltså hur gulligt är inte det här? Alltså jag blev verkligen jätteglad. Och jag kommer verkligen använda de här. Alltså så himla gullig. Alltså jag blev verkligen jätteglad när jag fick det här. Så alltså, ja, eftersom att det är så många som också frågar om man kan skicka post till mig, så tänkte jag att jag gör den här separata videon så att ni får svar på det. Ja, alltså det var typ det jag ville säga. Och ni bara ha en superbra dag. Och så hörs och ses vi i nästa video. Puss, hej! Just wanna say hey.